IFK Göteborg har 5 segrar i Svenska Cupen totalt. Det senaste kom 2008. Kalmar har vunnit Svenska Cupen 3 gånger. Senaste seger för Kalmar FF 2007. Och mina damer och herrar, 1979 så var du med och vann cupen. Ja, det var riktigt, riktigt stort faktiskt. Det var första året på A-laget och vi fick spela på Råsunda i en strålande soldag och det var Svenska Cupen-final. Och jag lyckades göra 1-0 målet i den där matchen som vi vann ganska lätt till slut med 6-1. Så det är jag bara underbara. Kim blev huvudperson i straffdramat. Han satte sin straff till 2-2. Efter 8 straffar var det 4-4. Marcus Lindberg för Kalmar och Kim Christensen. Pontus Wernbloom räddar säsongen för IFK Göteborg. Sätter sista straffen när IFK vinner 5-4. Och det börjar med IFK Göteborg som har Micke Stare som tränare. Han har mönstrat följande lag med John Alvbåge i mål. Noterbart är också nummer 6 Ludvig Augustinsson, ny från Brommapojkarna den här säsongen. Avbytarna Emil Salmonsson, Logi Valgarsson, Sandberg, Marcus är reservmålvakt, Gustav Engvall, Erik Lund, Joel Allansson och Hampus Zachrisson. Där har de, och så här formerar han laget med en 4-4-2 egentligen då, med 2 sittande defensiva mitt. Men du vill prata om Tobias Hysén. Ja, det vill jag göra. Om du ser på den här säsongen då, så framförallt då, så tycker jag att han får spela i den där positionen där han är bäst. Han presterar bäst, han ger bäst i den positionen. Han är en målskytt, han är ruskigt bra inne i motståndarnas straffområde. Han är bra på instick, han är bra att ta avslut, han har bra skott. Och så kan han tjuva mål där inne också. Och jag tror han trivs bäst i den där rollen. Han har gjort hälften av IFK Göteborgs mål här på försäsongen. Och jag tror och hoppas att de fortsätter med honom i den positionen. För då kommer han att leverera. Och vi vet hur svårt det är att göra mål i dagens fotboll. Alla lag är organiserade, försvaren är duktiga. Har man en målskytt som är född till målskytt, då ska han vara i straffmål. Och här har vi Micke Stare med oss. Ett härligt läge ändå ni har. Ni har 2 mål så att säga att gå på inför matchen. Hur resonerar du? Man kan inte gå in och tänka så mycket på det, utan när matchen startar så går man för att vinna den. Sen självklart det vet jag om förutsättningarna, och i en slutfas i matchen så behöver man inte flytta på allt man har. Men vi ska vinna här idag, sen så klart vi bara använda huvudena. Det har sett bra ut för Göteborg här på försäsongen och även i Svenska Cupen. Var du mest nöjd med i spelet? Att vi har varit tajta och kompakta, varit försvarsspel och varit väldigt konsekventa där. Och vi börjar från rätt ända så att säga, och därifrån hoppas vi kunna vinna bollen i gynnsamma lägen och sådana använda farten. Lycka till då, Micke. Tack. Och Sobralense, jag tror man vill ha. Dyrestam först, får han in bollen, ja, men inte tillräckligt bra. Larsson tar hjälp av Augustinsson, kan prova skott ibland istället. Inlägg. Hysén mot Torbjörnsson. Sobralense är spelbar. Ja, det är ett bra inlägg, riktigt bra. Och en fin avslutning, andra bollen till IFK Göteborg, Haglund. Dyrestam, Hysén. Tvekar en aning där. Han befinner sig där, bollen nipper ner oavsett och har en förmåga. Det är bara lite tur som räddar Kalmar. Och titta, en klack framspelare mot... Om man väljer att bygga laget på det sättet så behöver man ha den balansen. Titta vilken fin djupledsboll mot Tobias Hysén som är neddragen. Blir det en avblåsning och... Det är så att domaren låter spelet gå vidare. Starka protester, inte minst ifrån Stiller och Hysén. Han är mäkta irriterad. Vi ser situationen där igen. Ja. Ja, för mig är det en solklar frispark naturligtvis. Ja, vilket läge. Och nicken är okej när det gäller styrka, men inte i placering. Upplevde alltid spelbar Tobias Hysén. Ja, det är så rätt. Bra spelat. Där skulle naturligtvis komma ett avslut direkt. Tungt skott, andra Hysén. Ja, smart spelat. Hysén som får tillbaka bollen. Och det är helt rätt. Vilket fint anfall här utav IFK Göteborg. Berisha kommer snabbt ut igen när Larsson avslutar. Efter ännu ett mönsteranfall. Det är tredje ordningen för IFK Göteborgs del i match. Det är viktigt med den rutinen och behålla bollen bara. Farligt läge för Göteborg, Berisha. Aggressivt och snabbt ut. Augustinsson. Skarvning, Göteborg, Larsson, och det är ett jätteläge, bästa läget i matchen. Och det är hörna igen för IFK Göteborg som trycker på där, kommer i
ja, en ganska så kraftig andra våg. Tredje hörnan för Blåvitt. Situationen igen. Hörnan är slagen mot Bjärsmyr, Sobralense, Larsson. Och det är slut på den första halvleken som är mållös. Ett resultat 0-0 innebär just nu att IFK Göteborg vidare. Tack för det, Chris. Filip, jag har precis kollat till höjdpunkterna från den första halvleken. Det har varit mycket IFK Göteborg. Ja, jag tycker de har haft rätt mycket boll, men vi har ställt om bra och Tobbe är stekhet, så kunde ha varit någon frilägsutvisning där tycker jag, och sen har vi haft farlägen till då, tror jag. Jag tänkte komma till dig. Uppfattar du den situationen här? Jag är ganska partisk, men jag uppfattar det som att han blev fälld och ska ha rätt kort. Hur är då den här matchen att spela? Ni har ju ganska mycket marginal att gå på för att gå vidare från gruppen. Absolut, men man kan inte tänka så. Vi vill inte släppa in dem i matchen. Och gör vi ett mål så måste de göra tre. Och samtidigt så vill vi ha 9 poäng efter det här gruppspelet och vara en av de bästa ettorna så vi får hemma match i kvartsfinalen. Någonting som ni vill rätta till eller förbättra till andra halvleken? Ja, jag tycker vi har svårt att komma ut med bollen efter att de har haft sina anfall. Och så kanske lite slarvigt emellanåt, men annars är det bara att köra på. Och för egen del då, hur känns det? Jag har haft lite magsjukdom i veckan, så hör med en träning. Så bollen är inte alltid i mina fötter, men jag får kapa någon istället. Lycka till med det. Tusen tack, Filip. Tack. Augustinsson fortsätter att utmana rätt och så kommer ett inlägg. Ser att han har en fin teknik i tillslaget, den här spännande Augustin som bara 18 som har gjort det med all ära här i början av matchen. Och det här kan bli farligt. Ismael får också fram bollen. Får han den tillbaka? Ja, det får han. Jätteläge för Kalmar. En straffsituation har vi där. Ingen avblåsning. Ja, bra spelat av Kalmar FF. McDonald då mot Dyrestam. Han kommer faktiskt förbi här och för Kalmar. Jätteläge att göra mål. Och vilken räddning, och 1-0 på returen. Och Kalmar är bara nu ett mål ifrån avancemang i Svenska Cupen. Har ni sett 1-0 för Kalmar? Ja, det är härligt med spelare som vågar utmana. Jonathan McDonald tar och bestämmer sig helt enkelt. Dyrestam är berömd, han är följsam, han är snabb. Men i det här fallet så hinner han inte med på grund av att McDonald har bestämt sig. Jag ska förbi här. Då är det svårt för sådana försvarare. Bra inspel, bra fyllt på i boxen. Fantastisk räddning utav Alvbåge måste vi säga i första läget, men tyvärr räcker det inte. Romario gör 1-0 för Kalmar FF. Och där är vi nu. Ja, det här är intressant. Knappt 25 minuter kvar av ordinarie speltid. Och redan nu så har bytena varit bra för där Kalmar FF. Det är riktigt farligt. Söderqvist går i djupled. En svår sidledsboll. Skott kommer, Alvbåge räddar och returen tar han själv hand. Larsson. Hussein går i djupled. Och inte offside. Här har för IFK Göteborg Tobias Hussein. Går han på avslut själv? Ja, det gör han. Fin parad. Och retur nu till Kalmar FF. Mattias Bjärsmyr på lite på intressant läge. Ismael vid frisparken. Flaxlagen. Åh, oh, vilken chans för Ludvig Öhman. Och det är dessutom avblåst för... Ja, bra jobb där av Jakob Johansson. Letar efter ett bra skottläge. Och kommer också med ett tungt skott. McDonald då för Kalmar FF, ser så snabb han är, tar sig också förbi Salomonsson. Och det där känns som en varning för filmning. Och det blir också ett gult kort på McDonald. Harajuri. Och bra utan Stiller. Larsson som gärna vill hålla bollen där nere, tror jag. Spelar klokt till Jakob Johansson som utmanar. Söker sig ner och in i straffområdet. Det är den straff för IFK Göteborg som har läge att kvittera också. Definitivt ta sig vidare, och det är IFK Göteborgs kanske främste spelare som fixar och ordnar den här straffen i närkampen med Ismael. Jag tycker den är billig. Blåser man inte straff i första halvlek på Ismael just som får en dragning av Bjärsmyr, då tycker jag inte heller det här. Han faller väldigt, väldigt lätt i den här situationen. Tveksam dock. Jakob Johansson vågar utmana, kliva in i 16 meter eller straffområdet, och vågar man skapa de här situationerna, då kommer det här hända. Ja, det är bra att du säger det. Den var i paritet med den som Kalmar hade den första halvleken, utan tvekan. Ja, jag tycker det. Tobias Hussein. Ja, Tobias Hussein är det som tar hand om bollen. Dessutom varning på Daniel Mendes. Det här är en viktig straff för Tobias. Dels har Tobias haft en del problem med straffar och göra mål på dem tidigare. Sen tror jag han var... Vore det skönt för honom att göra mål i den här matchen och fortsätta det här. Han har gjort mycket mål för säsongen. Det är viktigt nu att ta med sig den här känslan in. Ja,
Bakom dig så har du en blåvit herre. Ska se om vi får en mick till dig också, Jakob. Grattis till avancemanget, men det blev förlust i matchen. Vad säger du först om matchen? Byter jag. Ja, tyvärr så blev det förlust då. Vi hade såklart hoppats på en seger även i sista matchen, även om som sagt det här gör att vi går vidare ändå. Men vi får glädja oss åt avancemanget, men visst finns det saker att förbättra. Till exempel vad? Ja, lite genomklappningen sista kvarten, 20 åtminstone. Vi sätter oss i svåra situationer och vi ska egentligen sätta hur mycket målchanser vi ändå har i matchen, så tycker jag ändå att vi ska ha avgjort det här innan. Så det är lite surt att vi sätter oss i den situationen, men jag tror att vi klarar det. Har du någon önskemotståndare nu i kvarten? Nej. Alltså, det är typ Norrköping, Helsingborg, Djurgården, Helsingborg, Örgryte, Falkenberg och Sirius du har att välja på. Ja, vi hoppas ju naturligtvis att vi ska komma så långt som möjligt i kuppen, och då måste vi slå alla möjliga slags motståndare. Så vilka vi möter nu närmast, då, det spelar ingen större roll. Vi har chans mot alla lag. Grattis till avancemanget i alla fall. Tack så jättemycket. Tack så mycket.